Jag lyssnar på musik medan jag målar. Min, träna, tränar, läkare. Träna, ofta. Du målar, eller hur? Jag lyssnar på musik medan jag målar. Hon tränar ofta, eller hur? Jag lyssnar på musik medan jag arbetar. Sara dansar medan hon spelar schack. Vi spelar piano och bakar, målar. Min son målar alltid. Men du dansar alltid. Min läkare tränar ofta. Hon tränar ofta, eller hur? Min lärare dansar alltid. Ja, gitarr och piano. Min familj tältar ibland. Han städar ditt hus och din bil. Du spelar gitarr, hur? Ja, jag simmar ibland. Seglar, eller alltid. Min lärare spelar gitarr och piano. Du städar ditt hus och din bil. Du städar din bil och ditt rum. Min chef tittar på TV medan han arbetar. Jag tittar på TV medan jag pluggar. Du städar ditt bil och ditt rum. Min chef tittar på TV medan han arbetar. Ja. Titt på TV. Medan jag pluggar.
Ibland. Eller allt. Du vaknar tidigt, eller hur? Min fru. Fotboll. Min dotter tycker om fotboll. Hon. Vaknar. Tidigt. Och. Bakar, bröd. Jag tränar och duschar. Vi spelar fotboll tillsammans. Han tittar på TV medan han bakar. Jag tränar och duschar. Jag vaknar tidigt. Min dotter duschar aldrig. Erik och Anna spelar ofta fotboll. Jag vaknar tidigt. Du dansar medan du duschar, eller hur? Han tittar på TV medan han bakar. Jag tränar och duschar. Jag tränar och duschar. Min familj tältar ibland. Anna. Bak och en tårta. Du tältar ofta, eller hur? Nej. Ja. Bakar. Bröd. Hon simmar aldrig. Vi spelar och piano, piano, piano tillsammans. Vi seglar aldrig men tältar ofta. Min man vaknar tidigt, tidigt, allt tidigt.
Välkommen. Jag är lärare. Jag tycker om min chef. Lätt men intressant. Vatten. Eller öl. Nej. Hon är advokat. Min syster är en läkare. Min mor. Arbet Stockholm stock i stock. Min syster är en läkare. Min syster är läkare. Min syster är läkare. Nej, min säng är för liten. Nej. God kväll, hur mår du? Förlåt. Ditt kylskåp. Jag är hemma med min hund. Du bor i centrum, eller hur? Min syster har en katt, stor. Nej, min fru bor i Stockholm.